Ska du få på dig den nu då? Hjälp! Hjälp! Monsterhandsken kommer och äter upp mamma. Ska du äta upp mamma? Ska du skrämma katten? Vad är det, Kisse? Ska du skrämma Kissekatten? Här är Kisse. Där. Ska du skrämma Kisse? Hjälp, säger Kisse. Hjälp. Hjälp. Så nu får du vara snäll mot Felicia. Så nu räcker det.